Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är jag tänkt att göra en recension och first impression på den här. Och det här är alltså Max Factors nya foundation som heter Healthy Skin Harmony Miracle Foundation. Jag har den här i färgen Light Ivory 40. Och det här var den ljusaste färgen som fanns på mitt Kix. Men jag tyckte att jag läste på internet att det finns en ljusare färg som kommer finnas på webbshopparna. Den här har precis släppts nu, vilken dag, alltså bara någon dag sedan. När den här kommer upp för er så kanske typ en vecka sedan. Jag hittade ingen svensk sida på internet som har skrivit om den här butiken. Om den här foundationen. Men jag läser från en brittisk och det är helt enkelt så att den ska hjälpa till att ge ett flawless och radiant healthy skin look. Alltså du ska se väldigt fräsch och flawless ut. Den påstår också att det är hybrid makeup, alltså att det även är skincare och alltså hudvård i den här som gör att din hud ska bli bättre över tid. The foundation restores tired, stressed out skin and improves skin condition. Alltså att den hjälper till när du har trött hud och ganska sliten hud. Och som ni ser så har jag ingen smink på mitt ansikte, utan jag är röd, jag har en finne här, jag har massa breakouts här, mina eksem är inte vackra runt mina läppar. Men vad gör man inte för konsten, tänkte jag säga. Nej men alltså så, jag ville testa det här på ett rent ansikte liksom, så ni får vara med. Andra grejer då som den säger att den ska göra är att den håller i 24 timmar. Vem har ens en foundation i 24 timmar, men okej. Och den håller då i 24 timmar och då håller den huden hydrated. Så tanken är inte att den ska torka ut din hy. Och den har även SPF 20 i sig. Den har oil absorbers for shine control, alltså den gör att du inte blir glansig. Den har vitaminer i sig och den anpassar sig till din hud under dagen. Den ska hålla hela dagen då, som jag sa innan. Förlåt. Och den har medium till high coverage, alltså full täckning. Och den är dermatology tested, alltså att den är testad utav någon som kan lite mer om huden och så. Så alla de här grejerna är jättebra, det låter jättebra. Den här har jag varit jättetaggad på att testa. Jag vet som sagt aldrig exakt hur färgen är, eftersom just den här hade ingen tester i butiken, men jag tog den ljusaste för att det är den ljusaste jag kommer behöva säkert. För primer till den här foundationen så har jag valt att använda Smashbox Primerizer. Det här är min nya favoritprimer. Jag har blivit det på väldigt kort tid och jag tror att det här kommer bli min nya så här go-to primer när det kommer till att testa nya grejer. Så att den här är skitbra, så den har jag under. Jag har låtit den sjunka in ordentligt så att den känns inte längre på huden. Så att jag tänker helt enkelt att vi kör. Skulle jag säga att förpackningen är ju fantastisk. Locket är bra. Den är tung, den är glas. Förlåt. Den är gjord av glas. Den har en pump. Snygg förpackning, snyggt allt. Jag tycker jättemycket om den här förpackningen, måste jag säga. Så att ja, jag vet inte riktigt vad mer jag ska säga. Om jag inte sa det tidigare så kostar det här alltså 169 på Kix, om jag inte missminner mig. Så att med det i åtanke så kör vi och så pratar vi lite. När jag har lagt foundationen, jag kommer lägga mig en svamp och ingen foundationborste, på grund av att jag tycker inte att jag har en bra foundationborste som jag tycker om. Och jag använder alltid svamp i alla fall, så det är det vad jag kommer använda. Så det här är alltså en blöt beauty blender, så jag kör helt enkelt igång med den här färgen alltså. Och det här är alltså Light Ivory 40. Den ser ganska tjock ut, men vi testar. Färgen är nog bra. Alltså nu har jag tagit på ungefär två pumpar. Det var inga jättestora pumpar, men två pumpar. Och det är ju inte någonstans fullt coverage, men den är ju väldigt fin på huden. Färgen är heller inte perfekt, men jag fortsätter att köra hela ansiktet och så ser vi.
Nu har jag lagt på ett lager. Nu ska jag bara ta en liten spegel och titta lite hur det ser ut. Alltså den ligger väldigt fint på ansiktet. Den är väldigt dewy. Vilket jag köper när det är healthy, liksom elixir, allt det där. Full täckning, inte någonstans. Jag skulle säga att det är en medium max, alltså på sin höjd liksom. Och jag brukar inte ha speciellt dålig hy, utan det är ju nu när jag har varit lite sjuk, eller lite sjuk, mycket sjuk. Och jag har inte tagit hand om min hy alls, tyvärr. Utöver det så har jag hundhår i ansiktet. Utöver det så sitter den fint på huden. Jag har svårt att tro att den här torkar ner, så att man inte behöver sätta den, utan den här kommer man absolut behöva sätta. Ja, jag ska försöka ta lite mer här på mina liksom kinder. Där jag har ganska mycket, och hakan kanske lite då. Där jag har ganska mycket rodnad idag. För att se om. Men det bygger ju upp jättefint. Gud ja. Färgen, jag vet inte hur den ser ut för er, men för mig så ser inte färgen perfekt ut. Den är lite rosa och den är lite mörk. Alltså ingenting som jag tror kommer synas senare idag, när jag har lagt på resten av sminket så. Det tror jag inte. Jag vet inte om ni kommer se det här, men den drar sig liksom inte så mycket till mina torra bitar. Vilket jag uppskattar, eftersom jag är så himla torr runt munnen. I och med att jag har eksem. Eksem är ju torra liksom. Men ja. Hur tycker ni att det ser ut? Jag går så nära jag kan. Jag tycker att den ser jättefin ut just nu. Jag tänker att, alltså du vet så här, jag har inte ens klätt på mig helt än. Det här är bara klänningen jag ska ha på mig idag. Jag ska ha en kofta, jag ska fixa håret, jag ska sminka klart mig. Allt det här kommer kanske ta 20-30 minuter till. För jag ska inte sminka mig något avancerat. Men jag kommer tillbaka och så berättar jag för er hur jag tycker att alla produkter liksom ovanpå sminket ser ut. Så att det blir ju nu. Så! Nu har jag tagit på lite mer smink på ansiktet, absolut inte något mycket. Vi ska åka iväg till min fars flickvän och hjälpa till att fixa internetet. Och tydligen så hade vi bråttom, mer bråttom än vad jag trodde. Så att jag tänker att vi kör igång. Jag testade en ny grej på ögonbrynen idag, och det är den här ifrån L'Oréal Paris. Och det är deras nya pomade. Men det är alltså Paradise Pomade Ecstatic. Det är samma som den nya mascaran som jag också har köpt men inte testat än. Hur som helst, på mitt ansikte så gled allting på perfekt. Någonting som jag kan säga direkt är att den här har oxiderat. Alltså jag vet inte hur mycket ni ser det, men jag ser det ganska tydligt när jag tittar i min spegel. Men hur som helst, under ögonen så använder jag NARS Creamy Concealer. Jag använder Laura Mercier puder. På hela ansiktet så använder jag ett glow powder. Och det här är alltså glow compact powder. Det är translucent ifrån Makeup Store. Bronzer, butter bronzer, Mary Luminizer som highlighter. Och uppe på det så tog jag bara jättelite Makeup Store, deras hydrating mist. För att få ner pudrigheten lite grann. För att jag tog lite för mycket puder. Det är absolut, det är inget setting spray, utan det är en hydrating mist typ. Eller så. Så att det var väl det som jag hade på mitt ansikte just nu. Och jag har mascara med. Men hur som helst, det ser bra ut. Den ser fräsch ut. Runt läpparna så ser det riktigt bra ut. Jag ska tvätta av foundationen från läpparna innan jag går. Kan jag göra det nu kanske? Så. Den ser jättefin ut. Fräsch, den har inte hamnat. Den har hamnat lite i mina rynkor här uppe redan. Men ärligt talat, runt min mun och uppe pannan, där är alltså jag har ingen foundation som sitter superfint på dem. Så det gör mig ingenting. Det är personlig preferens ju. Nu får jag sms. Fredrik, kom igen då, vi ska åka, säger han. Så då får jag väl göra det då. Så att jag återkommer om, ja, kanske 4 eller 5 timmar. 4 kanske. När vi är tillbaka från min pappa.
Och sen så ser vi hur mycket det blir. Så att du vet det. Alltså jag är rätt säker på att det här näsan kommer gnidas av. För att jag är fortfarande sjuk och behöver snuta nosen. Så att vi kör igång. Hej allesammans igen. Nu har det gått... Åh, gud. 6 timmar. Eller vänta, jag ska kolla. Ja, det har gått lite mer än 6 timmar. Nästan 7 timmar. Sedan jag var helt färdig med mitt smink. Jag känner redan nu att tyvärr så kommer inte det här bli så jättemycket längre. För att jag behöver lägga mig i sängen och sova. För att jag har fått tillbaka lite feber. Och jag vill inte testa för mig, för du vet när jag sover, du vet det ska sova och så. Men det jag skulle säga var är att sminket sitter väldigt fint. Fortfarande. Mitt problem är ett, näsan. Jag ska se om jag kan få lite fokus. Hur som helst, näsan har skavts av lite, inte mycket. På alla mina strukturer, alltså jag har som sagt väldigt dålig hy för att vara mig. Nu för att jag har varit sjuk, men de ser för jävligt ut. Över såren, eftersom jag inte kan låta bli att pilla på finnarna. Och mina eksem ser de inte så... Alltså dåligt, det hade kunnat se betydligt värre ut. Allt annat sitter bra, jag måste säga det att bronzer och allting, alltså det ser lite fläckigt ut nu, absolut, mitt smink är inte perfekt längre. Men för att vara foundationen, om vi fokuserar på den, riktigt bra, alltså so far so good. Och ärligt talat, typ den här har sett ut så här, den har sett perfekt ut typ första 5 timmarna. Men den ser fortfarande bra ut, jag skulle inte skämmas att gå ut så här. Så att jag försöker hålla ut en timme eller två till. Som sagt, vi är nästan uppe i 7 timmar. Men vi försöker hålla, jag försöker hålla ut en timme eller två till. Och sen så får vi se vad det slutgiltiga resultatet är. Hej igen! Nu har det gått lite mer än 9 timmar. Nu får vi tyvärr ta och avsluta det här. För det första för att det snart är mörkt ute. Och jag har inga studiolampor utan jag använder mitt fönster. Och två, jag är skittrött. Jag har feber. Jag vill bara gå och lägga mig. Och så. Jag vill bara säga att jag har varit ute i regnet idag. Jag har varit ute och gått med hunden, vi har gjort saker, jag har varit iväg, vi har åkt bil, vi har ätit och så vidare. Och ändå så tycker jag att sminket, framförallt den här highlighten, kolla liksom, sitter väldigt fint. Det enda stället, nu ska vi se, jag ska ta en sån här spegel igen. Som sagt, på strukturerna inte jättefint. Men det är ju ändå sår liksom, det är ju sårskorpor. Det är klart att det inte är så fint. Runt min mun, ja, helt okej. Pannan, helt okej. Alltså hade det här nu inte varit en first impression och jag hade varit det, då hade jag antagligen haft en liten beautyblender under dagen och liksom, du vet, så här fixat det lite. Nu kommer hunden, varsågod. Kolla. Och fixat till sminket lite. Så nu tänker jag att vi ska, först ska ni få en liten så här. Där tror jag att ni har fokus. Jag vet inte riktigt för jag har bara lilla viewfindern, men. Och sen tar jag en beautyblender och bara, jag ska se om jag kan, ja men jag hade puder i morse. Hår. Om de ställena som har kakat sig, ja. Då lyfter den lite. Vissa foundations går det att göra. Men jag tar lite sån här spray. Gud vad skönt. Och sen tar jag den här igen och bara, jag trycker inte alls hårt. Jag trycker bara in den här fukten nu. Alltså redan nu så är mitt ansikte jättemycket fräschare, måste jag säga. Jag märkte också att den här färgen är, alltså det här var ju alltså som sagt Light Ivory 40. Den var lite mörk för mig, men eftersom den heter 40 så tror jag att det finns en ljusare. Så jag tänkte faktiskt ta och beställa en ljusare på en gång. Jag måste säga att jag verkligen, verkligen tyckte om den här. Alltså jag har tur med de flesta first impression jag har gjort. Jag har för övrigt gjort ett oxideringstest förut. Men jag råkade ta bort det. Men hur som helst,
Jag la lite foundation, lät den torka. Sen la jag lite ny över och smetade ut. Och såg om den blev mörkare, och det tycker jag inte att den blev. Så på mig oxiderade den inte. Ja, nej, jag vet inte. Den är bra, den är prisvärd, lätt tillgänglig. Kom då, Harley. Hoppa upp då. Nej, Harley vill inte. Men hur som helst, jag tycker verkligen om den här foundationen. Den har suttit jättebra. 24 timmar, absolut inte. Alltså inte ens nästan. Men så ärligt talat, vem har en foundation så länge? Mitt krav på foundations är alltid att jag skulle kunna jobba ett pass i den. Och det tycker jag verkligen att jag skulle klara av med den här. Den är bra, den ger en healthy glow. Jag ser pigg ut, den ser fräsch ut. När jag tittar på avstånd så ser jag alltså så ser det jättebra ut. Det är ju liksom när jag börjar så här och liksom rannsakar det som det inte ser perfekt ut. Som sagt, ett litet uns för mörk, men vi ska ju till Spanien om typ 3 veckor. Så förhoppningsvis får jag kanske lite färg då. Så nu tänkte jag alltså gå och lägga mig i alla fall en stund. Kanske inte för kvällen, men en stund. Och sådär. Så att tack så jättemycket för att ni tittade. Förlåt om den här blev lite flummig, men jag ville verkligen testa den här så fort jag kunde. Rekommenderar som sagt den jättemycket. Så tack så jättemycket för att ni tittade. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!